Här har vi återigen några uttryck som vi ska kolla värden på. 2x plus 3 ska jämföras med x plus 2. Så nu ska vi kolla om det här alltid är mindre än det där, alltid är lika med det där, alltid är större, eller att det är större för vissa värden. Och då tänker jag att vi testar lite olika x-värden. Vi testar 0 till att börja med. Vad kommer hända då? Och då är det där 2 gånger 0 plus 3 är 3. Och det här är ju 0 plus 2 lika med 2. Så nu är det där större. Om vi testar med 1 blir 2 gånger 1 plus 3. Det blir 5. 1 plus 2 är 3. Vi testar med 2. 2 gånger 2 plus 3 är 7. 2 plus 2 är 4. Och då ser vi att det här kommer att växa mer och mer och mer. Så ju större x vi väljer, då kommer det alltid det här uttrycket att vara större. Men vad händer om vi går åt andra hållet då? Om vi tar minus 1. Då har vi 2 gånger minus 1 plus 3. 2 gånger minus 1 är minus 2 plus 3 är 1. Och så ska vi ta minus 1 plus 2. Det blir 1 också. Men de är lika stora. Och om vi testar minus 2, då har vi 2 gånger minus 2 plus 3. 2 gånger minus 2 är minus 4 plus 3 är minus 1. Vi har minus 2 plus 2 blir 0. Och nu är det där större helt plötsligt. Alltså kan vi ju säga att det är inte alltid mindre. Det är inte alltid lika med. Det är inte alltid större. Utan för vissa x-värden är det större, men inte för alla.